Hej, välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Claes Palin och jag är aktieanalytiker här på banken och följer hälsovårdssektorn. Idag ska jag intervjua Senzime och vd Pia Renaudin. Välkommen hit, Pia. Tack så mycket. Trevligt att vara här igen. Ni släppte er Q2-rapport idag. Skulle du kunna berätta lite om höjdpunkterna ifrån den? Absolut, och jag tycker att den viktigaste informationen är ofta i detaljerna. Och vi har haft en helt fantastisk tillväxt på våra fokusmarknader. Så att Europa till exempel, där växer vi med 70%. Och vår direkta säljstyrka i USA har växt med 100%. Och tittar vi sen bara till senaste månaden så är motsvarande siffror för Europa 125% och för USA, den direkta sidan då, 200%. Så att det är jag väldigt stolt över. Just det, för ni hade också en lagereffekt om jag förstår det rätt i Q2 förra året som kanske gör att för den som tittar lite hastigt så ser det inte lika bra ut. Som ni nästan inte har någon tillväxt. Men precis, exakt. Ja, hur upplever du annars situationen där ute när ni är ute och säljer era produkter? Nej, men jag upplever det också väldigt positivt. Vi har ju under början på det här året då vunnit många stora affärer i framförallt USA och de håller vi fortfarande på att installera just nu. Och man kan väl säga att framförallt när det gäller då USA så har vi ofta, vi jobbar med consignment-modellen så att vi installerar ofta monitorerna och då kommer ju försäljningsintäkterna kommer ju då successivt med sensorförsäljningen. Så då ser man inte riktigt heller på samma sätt kanske i liksom dagens rapport vad den underliggande försäljningen, hur den verkligen ser ut. Och om man tittar på de vunna kontrakterna under perioden som har gått så har vi vunnit 15 kontrakt i USA. Och vi har förlorat 2 och de 2 som vi har förlorat var i distributörskanalen. Så att igen då, vår direkta säljstyrka är helt fantastisk. På motsvarande vis i Europa så har vi vunnit 25 kontrakt och förlorat 3 stycken. Så att vi har fortfarande liksom en hitrate som ligger på 90%. Så att det ser bra ut. Ja, det ser väldigt bra ut. Ja, men vad spännande. Och hur går det att säga någonting? Vad ser ni framför er in i H2 nu? Nej, men vi bygger ju våran bas och det är de här återinkommande intäkterna som vi bygger och vi är fortfarande ett litet team och när vi har sålt de här stora, vi har sålt ett sjukhus då i USA till exempel, 80 monitorer. När de väl är skeppade sen så gäller det att hitta då en bra tid för att installera alla de här. Så att, vi jobbar ju liksom allt det här men vi har fullt upp att göra och det är superspännande. Mm, och jag förstår att ni har fullt upp, ni har gjort väldigt mycket saker under perioden, exempelvis har ni förvärvat Respiratory Motion. Vad är det som händer där nu? Så Respiratory Motion är ett fantastiskt förvärv. Det är helt i linje med vår vision att eliminera både narkos- och andningsrelaterade komplikationer. Vi ser hur vi kommer kunna bredda tredubbla vår adresserbara marknad och få ett värde på marknaden som är värd 40 miljarder svenska kronor. Vi alltså kan ta en större del av patientresan. Vi kan också jobba väldigt mycket med korsförsäljning, använda vår egen säljstyrka och våra distributörer. Och vi var faktiskt i början på denna veckan så var vi på ett stort universitetssjukhus i Tyskland. Ett sjukhus som redan har köpt Tetragraph-systemet och de är de första i Europa som fick då prova Expiron. Och de var helt exalterade. Vi fick inte ta med oss monitorerna kvar, vi fick lämna kvar dem där. Och professor Weber han berättade för oss att det här är helt ny information. Det här är information som jag inte kan få med någon monitor eller device någonstans idag. Han testade den då på uppvaket för att det här är en narkosläkare. Och där sa han att detta gav honom möjlighet att se om patienten skulle till intensivvården, till en mer kritisk vårdavdelning eller till en vanlig vårdavdelning. Och ett av de här fallen som vi såg då i veckan, det var då en patient som såg ganska frisk ut men som visade sig inte alls vara speciellt frisk när de då kunde mäta andningen. Så att det var väldigt kul för också att få se detta då på riktigt. För att Expiron är den enda icke-invasiva minutventileringen som finns på marknaden som är godkänd idag. Så att känns också väldigt spännande. Och i övrigt, organisationsmässigt flyter det på att förvärvet? Ja, men det gör det. Vi jobbar hårt. Det är roligt. Vi har haft den här veckan den kommersiella personen över i Europa. De var ju också med då i Tyskland. De är ganska få. De är 8-9 personer. Så att, och jag var över i Boston förra veckan. Så att, det är jättebra fit personmässigt. Och alla är väldigt engagerade. Så, att, så det förenklar ju integrationen. Verkligen. Ja, men det låter jättespännande. En annan mycket intressant affär eller samarbete kanske jag ska kalla det för. Som ni annonserade. Det var ju det här med Masimo. Vad kan man säga om det? Ja, man kan säga att Masimo är ju en ledande global aktör när det gäller då patient- och system,
monitorering av patienter helt enkelt. Och de har en stor installerad bas över hela världen, framförallt i USA. Och vi kommer ju nu då att kunna koppla upp oss mot deras snabbväxande monitoreringssystem som heter ROOT. Och partnerskapet, det går till så att vi kommer då tillsammans utveckla en modul eller deras smartkabel. Det är liksom deras modell för hur man ska integrera i deras ROOT-system. Och sen kommer vi då kunna helt enkelt ha tillgång till alla sjukhus där deras ROOT-system finns då installerat. Och jag ser ju detta som en helt fantastisk möjlighet att öka intäkterna från TetraSens. Och när kan man räkna med att man börjar se någonting från ert samarbete? Så den här går i två etapper. Den första etappen är en enklare variant där man kopplar upp sig till deras patientjournalsystem. Den kommer att vara klar vid årsskiftet och det är Massimo som utvecklar den helt och hållet. Den andra biten som är då den här smartkabeln, det är vi som utvecklar den med deras protokoll. Och det kommer nog ta kanske cirka ett år, så att den kommer ta lite längre tid, men vi kommer kunna liksom bara förbereda oss och hur det här ska lanseras och så på ett bra sätt. Så att det kommer. Mm. Kan du berätta någonting om processen fram till att ni fick ihop det här samarbetet? Själva diskussionerna påbörjades för ett år sedan och de har varit gått fram och tillbaka, men ändå, jag måste säga att Massimo har varit en väldigt effektiv samarbetspartner. Vi kan också se det sen dess att vi har skrivit på, att de var väldigt effektiva, det har gått väldigt fort och protokollet kommer precis med vändande post. Så att det känns, man kan förstå att det här är ett ledande företag och det känns otroligt roligt att jobba med dem. Det kommer gå bra. Mm, ja, det låter jättebra. Nu har vi redan berört lite om framtiden, men om du bara skulle kunna summera lite för aktieägare, att vad är det som man ska liksom se fram emot egentligen från er de kommande 6-12 månaderna? Det händer jättemycket hos oss just nu. Vi lanserade ju precis då våran barnsensor i Europa och vi förväntar oss då att få USA-godkännande efter sommaren. Den är viktig. Vi har pratat länge om de här amerikanska riktlinjerna. De finns nu i en draftversion som går bra att kommentera på, så att nu är det inte längre något, nu finns det verkligen öppet. Och vi räknar med att den då ska publiceras under hösten. Det är också väldigt spännande. Och sen har vi då första delen av Massimo som kommer vid årsskiftet och vi har ju förstås vårt förvärv RMI då som vi jobbar successivt med och nu då börjar integrera med stor säljträning och så i slutet på sommaren. Så att, som sagt, mycket som kommer fortsätta att hända och superspännande. Tack så mycket, Pia. Tack så mycket. Tack.